i den här filmen ska vi sätta ihop krafter, tryck och volym för att förstå hur andningen går till. Vi har redan konstaterat att det transpulmonella trycket håller lungorna öppna. Att det består av skillnaden mellan det alveolära trycket och pleuratrycket. Och att det skapas av lungans inneboende elasticitet. För att förstå den här elasticiteten så tittar vi och känner efter hur det känns att dra på det här motionsverktyget från svunna tider. Drar du ut den lite grann så behöver du lite kraft. Ska du dra ut den ordentligt så får du ta i. Och sen så finns det en övre gräns hur långt de här gummibanden kan dras ut. Oavsett hur hårt du drar så kommer du inte längre. Lungan uppför sig på samma sätt. Vid en lugn tidalvolym från FRC och upp kanske en halv liter så expanderar thoraxhålan framförallt genom att diafragma dras ner. I det här läget så är alltså motkraften starkare, vilket sänker pleuratrycket och därmed blir det transpulmonella trycket högre. Kroppen ändrar volymen på thoraxhålan, vilket i sin tur ändrar tryckförhållandena, vilket i sin tur genererar luftflöden. För att illustrera lungans inneboende elastiska egenskaper kan vi rita upp en tryckvolymkurva. På y-axeln har vi procent av lungfyllnad. Från maximal inandning ner till residual volume, alltså hela vitalkapaciteten. På x-axeln har jag transpulmonellt tryck i centimeter vatten. I en del läroböcker så har de istället pleuratrycket på x-axeln och då blir det negativa tal relativt till atmosfäriskt tryck. Men om man kollar på ekvationen så ser man att det blir ju egentligen bara två sidor på samma mynt. Jag ritar upp den här kurvan. Och den visar alltså statisk lungcompliance, alltså att man räknar ut det transpulmonella trycket vid varje given lungvolym. Och det här diagrammet avser alltså hela lungan. Man kan också se det som att andningsmuskulaturen genererar en kraft som ökar storleken på thoraxhålan, vilket leder till att det transpulmonella trycket stiger eftersom pleuratrycket blir mindre. I och med att lungan spänns ut. Och för varje givet transpulmonellt tryck så får vi därmed en lungvolym. Den enkla förklaringen av formen på grafen är att det är trögt i början av andetaget. På mitten går det ganska lätt och det är där man andas i vardags vid lugn andning. Och sen så blir det trögt igen när lungorna är nästan fulla. Men vi kan också förklara det här på ett lite mer invecklat sätt. Om du öppnar munnen, slappnar av och andas ut helt oforcerat så befinner du dig vid FRC, funktionell residualkapacitet. Vid den här lungvolymen så har du ett visst transpulmonellt tryck som vi kan läsa av från den här grafen. Ungefär 5 cm vatten i genomsnitt över hela pleura. Högre apikalt och lägre basalt, men i snitt 5 cm vatten. Nu andas du in ungefär motsvarande ett lugnt avslappnat andetag och din lungfyllnad har ökat med vad som motsvarar din tidalvolym. Det vi beskriver här är lungans compliance och det den visar är hur stor förändringen av lungvolymen blir i förhållande till en förändring av det transpulmonella trycket. Och om vi klär det här i siffror så kanske vi har en tidalvolym på 400 ml där det transpulmonella trycket ändras med 2 cm vatten, vilket ger oss en compliance på 200, vilket är normalt för en vuxen människa kring tidalvolymen. Vad det här diagrammet också säger oss är att när vi börjar närma oss full lungfyllnad så planar den här kurvan ut. Kroppen gör sitt yttersta att generera mer och mer transpulmonellt tryck, men resultatet blir en ganska blygsam lungvolymsökning eftersom lungan börjar närma sig sin uttänningsgräns. På samma sätt som motionsredskapet vi drog i början på filmen har en yttre gräns hur långt man kan tänja ut det. Lungan har alltså lägre compliance i det här volymsläget. Och det är också därför tidalvolymen ligger i det läge där den ligger. I nästa film ska vi utveckla den här modellen och använda det för att förstå olika orsaker till respiratorisk svikt.